Jaha, då får vi hälsa er hjärtligt välkomna till den här SFI-kursen. Skaraborgska för invandrare. Ja, den är ju så att säga riktad till er som är då så att säga invandrat av utbildningar. För det är ju å och kunna en del viktiga skaraborgska fraser för att föra sig här i samhället. Jo, ni förstår att burka kan ju betyda olika saker på skaraborgska. Det kan ju vara, ja det kan ju vara sån där duk du har på huvudet där och sen kan det ju vara burka som är så kapanta. Då säger jag pantad. Ja, just det. Ha, nej. Det kan betyda olika saker. För det kan jag ju säga. Det är ju till exempel. Ja, det här är ett bra exempel. Burka, det kan ju vara till exempel. Jo, om du svänger väldigt fort i raka kurvor. Då kan det hända att du får burka. För att inte fara å. I kurvorna. I burka kan en ha gurka! Roligt att orka komma i sin burka. Nu går vi vidare. Och du, jag vill ge er. Du kan börja och läsa första stycket på sida 7. Ja. Så läs det här stycket. Sa ja bita buta. Ja som bort. Ke? Ja, nu krånglar du till det. Det ska egentligen vara så här. Sa jag byta bötta? Jag sa redan bört. Och bytt bötterna i byxorna. Och en till resten av bötta bilen till Bert i byn. Och bjud Britta på bulla. Britta är Peggy Bert, tycker Bert. Så nästa stycke här, längre ner där. Där stod en eller att upp eller alta. Ja, det var inte så långt ifrån. Det ska egentligen vara så här. Det stod en hele och åt upp hele hälta. Det är som så här, skedjur kan vara väldigt svårt på skaraborgska. Men då ska jag lära lite minneschamsar. Jag kan plocka fram mig från bakhuvudet här och bara rabbla ut så här. Det här går så här. Sju helsikets sjösjuka sjömän, sju sjungades själva skeppet i koren på kommer sjukhus. Nej, ärget som ligger långt ner i halsen, precis som jag hade en massa slem i mina höstbostad på spötta ut. Ta i nu! Röv! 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 Röva! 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 Och så säger läraren den här vackra, fina, skaraborgska dikten. Den kan jag dra för er förresten, den är väldigt vacker så här, den går så här. Eko står och dricker ur en ho. Medan ugla sjoar ho. Det är alltså ingen ekoko. Sen säger ho. Men ho är eko.